Nu er vi her foran Drottningholms Slot, hvor årets kongelige dåb kommer til at foregå. Hvordan går det hele med planlægningen af barnedåb? Det går fantastisk. Allting går enligt plan. Vi har idag varit inne och tittat i kyrkan. Blommor är på plats. Prästen har varit inne och tittat. Allting är välplanerat inför morgondagen. Förhoppningsvis har vi även vädret med oss imorgon. Och jag har haft mycket travlt de sista par månader. Det har varit ett intensivt planering och intensivt schema de senaste veckorna, ja. Och den här veckan som prinsessa Madeleine och Kristoffer och Nina har varit i Stockholm har naturligtvis varit intensiva dagar med planering av alla detaljer in i det sista. Är prinsessa Madeleine och Kristoffer Nil roliga omkring barnedåpen imorgon? De är mycket förväntansfulla inför morgondagen, men de är väldigt lugna och samlade inför den stora dagen imorgon. Sen får vi se hur prinsessan Leonors dagsform är imorgon, det vet man aldrig med ett litet barn. Billedbladet vil være på stedet her foran Drottningholms Slotskirke, når gæsterne ankommer til prinsesse Madeleine og Chris O'Neills datter Leonore Storp søndag middag. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.